Många hör av sig till oss och vill kunna montera sin puckantenn på utsidan av en byggnad eller på ett apparatskåp eller liknande, men kanske inte har tillräckligt utrymme att fästa den på. Därför har vi nu det här väggfästet i vårt sortiment. Ett vitlackerat metallfäste som gör det enkelt att med hjälp av upp till 4 stycken fästpunkter montera fast den här i en fasad eller liknande. Puckantennerna finns ju i en rad olika utföranden med allt från Wi-Fi, 3G och olika typer av konstellationer med Wi-Fi, GPS, 3G och så vidare. Titta mer på vår hemsida så hittar du all information där. Men den här puckantennen, man monterar helt enkelt fast den med hjälp av kontramuttern i botten och låser fast den ordentligt. Så på bara någon minut så har man ett enklare sätt att montera sin puckantenn. För mer information tittar du in på vår hemsida www.induo.com där du också kan beställa den här produkten. Tack och hej!